med tankar själv. Det kommer ju en elitoppsälj snart. Nej, men vi siktar på det här nu först och främst. Så presterar bra idag, så hon väntar lite Harpers. Vad gör honom ändå till den fantastiska individen han är? Vad skulle du säga? Ja, han har ju varit skadefri, så att det är väl det för oss. Han har en otrolig fysik, så att, ja, det är väl bara det för. Blir du nervös när Piraten startar? Ja, det är klart jag blir. Jag tycker nästan att jag ser det lite på dig. Du ska få titta på loppet. Tack och lycka till. Tack. Hästarna börjar samla sig i volten till Örebro International. 400 000 kronor stöder alltså till vinnaren. Såklart att Stefan är lite nervös. Hur står han sig egentligen i loppet då? Vad ger han för möjligheter att vinna det här? Det är ju ett väldigt, väldigt tufft lopp. En omtack Piraten som är på topp vet vi absolut är med och fightas om segern här. Det har han visat så många gånger förut och så många gånger man har trott att idag blir det riktigt tufft för han, och så bara sköljer han över fältet ändå. Men nu har vi senaste prestationen som vi alla lutar oss mot lite grann, och därför är han kanske inte självklart skriven som de tre första i mål idag. Och möter som sagt utpräglade bra långdistanshästar här då. Men som sagt, en omtack Piraten som bara är i närheten av att gå på topp kommer ju vara med och kriga om det här. Startkommandorna är igång. Värsta konkurrenten står 20 meter före. Kom med beklapp. Trimbo Sepp gick ledningen tillsammans med Kim Eriksson utifrån kommande nummer 7 Co-Road. Galopp för nummer 4 Cobra So Far. Galopp för nummer 2 Melby Club. Sjukkorrundet till ledningen till Bosep här omgående ut i andra spår tillsammans med Kim Eriksson. Det tyder ju på ett offensivt upplägg från hans sida. Kommer att beklämma ställen som det finns en bra bit ner. Sjukkorrundet i tät tillsammans med Torbjörn Jansson och Robert Berg. Tränade häst är det i ledningen. 6 Enzo Am i ryggberedaren. Som 4 finns nummer 1 My Dream Art. Tittar vi till favoriten 12 On Track Piraten som är näst sist i bild i nuläget. Tillsammans med Rickard Skoglund i blådress. Första 5 efter 1.15 när det blir körning där framme. Torbjörn Jansson vill inte släppa ledningen med 7 Corroded när Kim Eriksson testar med 3 Bosea. Nej, Bosea är ju verkligen väldigt stark och Kim Eriksson hade ju planen klar och trodde verkligen att han skulle få komma till ledningen. För att alla vet ju att väl där kommer han att hålla ett högt tempo. Så det är ju en bra rygg att ha, men det var inte Torbjörn Jansson intresserad av. Nej, och nu vill Kim Eriksson verkligen ta upp sin häst som börjar kanske är lite på bettet där först i andra spåren med 3 Bosea. Utspritt fält fortsatt, väldigt utspritt sådant. 5 Echo King finns som 5 i nuläget. Först i andra spåren bit ner, nummer 9 Floris Baldwin. Han bakom sig 10 Perfect Dynamite. De varvar på en 14,1 på den främre volten, alltså 14,1. Det är bra fart. Ja, det är riktigt bra tempo. Det är mycket rättspel och mycket skicklighet för att köra exakt på klockan i sånt här lopp. Man får inte köra för fort för att då blir man uppäten till slut av tilläggshästarna. De får inte köra för långsamt och bjuda in dem tillräckligt tidigt i loppet för att också bli uppätna. Så att det är otroligt mycket skicklighet som krävs av kuskarna i ett sånt här lopp. Och favorit från trackpiraten har alltså placerats som fjärde häst i andra spår. Vi kan notera att Kim Eriksson har backat ner i fjärde invändet tillsammans med 3 Bosea. Först i andra spår en bit ner. Ah, titta där, nu gick Julie Westholm ut. Han lämnar tredje invändet med ett My Dream Art. Ska han söka sig framåt rent av och testa hand för ledningen mot tron? Nej, det gör han inte. Han lägger sig lugn först i andra spår. Andra utfället 9 Floris Baldwin. Tredje utfället för 10 Perfect Dynamite. Fjärde utfället för nummer 13 Bad Fool. Där bakom sedan 12 mot trackpiraten. Och så avslutar i andra spår 15 Monarch Newman. Åtta McLagan finns näst sist på innerspår. Tempot just nu, det är ganska hygglig fart där framme fortsatt. Sju Corroded i tältet med ett My Dream Art på utsatt. Inget initiativ från kön, då är ju de med de som sitter en bit ner, även de har nöjda med farten. Ja, men det har rullat på så pass bra att ingen där nere bakifrån har velat göra någonting. Förrän kanske nu sitter de och lurpassar på varandra. De kör i halvspår och försöker lura ut varandra, så nu börjar det hända grejer. Här kommer 10 Perfect Dynamite. Drar med sig nummer 13 Balfour samt nummer 12 On Track Piraten och 15 Monarch Newman. 3 Bosea kastar in handduken ser ut som från 3D Manligt. Han släpper någon längd där för omgående. Coco Roaded i ledningen med ett My Dream Art först i andra spår. 10 Perfect Dynamite. Lisell får en revansch från förra loppet. Han och Tina tränar ju med 10 Perfect Dynamite. Peter Ingves i vitter som kör. 13 Balfour med i tredje spår. Bra fart nu. 2000 meter gick alltså efter en 14,7.
När det berättar Michael Mark verkligen pressar nummer 7 på roadet som ser slagen ut. Titta 6 än så han har stryget med där. Har ju bara gått på innerspår genom hela loppet. Kommer fram nu mellan hästar. Tillsammans med Pernil som är grönt och svart här. Kopplar genast grepp på nummer 1 Michael Mark. Det har varit en väldigt snygg styrning av Per Nilsson. Det kanske ger någonting nu också. 6 än så han har kopplat greppet. Det är alltså en jätteskräpp på V75 när 12 attackpiloten kommer. Och drar med sig nummer 8 Mark Dragan som också han har bara gått på innerspår. 12 attackpiloten favoriten försöker ta upp jakten. På nummer 6, Enzo Am, där bakom mot Sota McDragan så dyker Norske, men den åker bara ner på ena sidan. Men det kanske duger ändå, för här kommer Sota McDragan och kopplar greppet den sista biten tillsammans med Carl-Johan Jeppsson. McDragan är vinnare. Ja, vilken prestation alltså. Plocka ner de taktpiraterna över upploppet, det är riktigt bra gjort alltså. Men det här är ju en så fruktansvärt bra häst också. Han har gjort ett grymt jobb, Morgan Wilhelmsson, med den här hästen hela livet. Och som vi sa, han såg bländad ut idag här i värmningen. Och vilket lopp han gör. Han körde riktigt bra, Carl-Johan Jeppsson. Han var på innerspår nästan hela loppet och sen så kom han slut helt enkelt. Med den åtta McDragan. Och han behövde inte ens skygglappar på utsidan. Nej, jag tror kanske inte att han hade behövt dem alls. Han gjorde det så pass lätt och avgjorde på ett så enkelt sätt. Så att jag tror att han hade vunnit ändå. Fast han hade kanske inte vunnit utan Carl-Johan Jeppsson om man ska tro er. Ni som har specialstudier. Jag kollar bara på omtrackpiraten måste jag erkänna. Alltså, jag tror inte det är det vi menar, Jorgen. Utan med att Carl-Johan Jeppsson hade ju fru Fortuna på sin sida. Ja. En väldigt bra häst mellan skallarna. Ja, men verkligen. För man såg ju det att han... han satt ju fast länge. Ja. Så kommer han fram mellan hästar och så ser det ju bra ut. Men då får jag en... trött rygg framför sig. Man tänker, nej men vänta nu, om den går ner, kommer han fram då? Men sen helt plötsligt så hittar han ut. Då kommer lucka där och så han hittar ut i rygg på omtrackpiraten och så som han gick sen. Och det är just det här, övertrövar, det gäller att spara metrar. Vad gjorde Carl-Johan Jeppsson? Jo, han gjorde det i varenda kurva i princip. Han är ju väldigt bra på det, Carl-Johan Jeppsson, att köra i små luckor och snirkla sig fram och hugga först. Och, alltså just det där, ja, han är kvick liksom. Och det var ju han som var väldigt fin i värmning. Plusset från Robin och framförallt Sofia Aronsson, McDragan alltså, som de lyfter fram. Och så mannen där som går vid McDragans huvud, ägaren och tränaren Morgan Wilhelmsson, vars häst nu tjänar, vad helvete, det är snart 2 miljoner kronor. McDragan, som när han